Och så sätter vi igång. Ska vi... idag är det den 13 augusti. Och här är vi i Klerebo. Ska vi fundera lite här på... Ska vi klippa ihop lite sen så blir det bra. Ska vi börja med som vi skriver på listan där med... din mormor och morfar och farmor och farfar, vad minnen och historier? Ja, och det är många minnen från mormor och morfar mest egentligen. För där var vi rätt mycket när vi var små hos dem. Och, och det var i... Var var det någonstans? I Klerebo. Ja, det var i Klerebo. Ja, det är Simon. Simons hus, ja. Just det. Det är mammas föräldrahem då. Ja, just det. Så. Ja, vad jag minns av dem, de bara arbetade ju, mormor, hon arbetade ju precis ifrån där hon gick upp och till hon gick i sängen på kvällen. Mjölkade korna och 3 gånger om dagen, om det var någon nykalvad ko så skulle den ju mjölkas mitt på dagen med. Så. Så hon och sen så var det morfar, han var ju väldigt auktoritär och så här. Och han var lite kogubbe, så om det var någon bonde som hade en ko som var sjuk eller som skulle kalva så var det till att gå till Sven i Klerebo och få hjälp. Och sen slaktade han väl åt hela bygden här till julslakten och sånt där. Ja. Så. Byggde de det huset eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Han brukade berätta att när han köpte det så gick han till, det var ju storgubba i Boatorp. Och då gick han dit och frågade om han fick låna pengar. Han skulle köpa Klerebo. Och det fick han och det var han väldigt, väldigt stolt över att han fick låna pengar. Mm. Så han kunde köpa den gården. För det var inte vem som helst som hade fått låna. Var det efter de hade gift sig då? Eller var det förr? Ja, det var det nog, för det bodde i Brohult lite. Mamma är född i Brohult. Ja, just det. Och det kanske är fler. Jo, de är födda i Brohult allihop förresten. För att Simon var visst ett år och de brände det. Ja, just det. Brann ner. Och sen köpte han detta då. Ja. Så. Nu kan du stänga av lite för att säga något.